ishockey för alla. Det går ut på att flera barn och ungdomar i det här området ska få möjlighet att åka skridskor. Syfte på sikt då, det är ju naturligtvis att barnen ska kunna ta till sig idrotten och kanske börja spela ishockey och bli mer aktiva i föreningslivet. Det spelar ingen roll var man kommer ifrån, utan kommer man in i ishallen och bjösa på sig själv, ramla lite på åka skridskor upp igen, så blir det en härlig gemenskap då, så att säga.